Våld präglar allt mer av den svenska samhällsdebatten, från hot till regelrätta handgripligheter. Vem utövar våld i Sverige? Hur granskas egentligen våldets utövare? Och vad händer med ett samhälle som ensidigt fokuserar på högerns våld, medan vänsterns våld trivialiseras? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om vänsterns våld. Att göra en film om vänsterns våld kräver väldigt mycket arbete och innebär med stor sannolikhet att jag kommer att drabbas av hot själv. Arbetet jag gör är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför, och jag vill redan nu passa på att tacka er som stöttar mig så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten, även när det är obekvämt. Idag talar jag om vänstern, om vinklingar och om våld. Häng med! Dramaserien Breaking Bad skildrar hur förment goda föresatser gradvis kan korrumperas så att allt mer destruktiva gärningar rationaliseras i godhetens namn. Everything that I do, everything, I do it to protect this family. På liknande sätt uppstod i förra veckan en konflikt mellan opinionsbildaren Joakim Lamotte och Kristoffer Lundberg, ordförande för Vänsterpartiet i Angered, sedan de efter handgemäng vid en pro-palestinsk demonstration i Göteborg anklagat varandra för misshandel. Oaktat konfliktens rättsliga utfall så har Kristoffer Lundberg i egenskap av politiker dragit uppmärksamheten till sig och sin radikala aktivism, vilken han på en demonstration strax före sommaren lät komma till uttryck på följande sätt. Den palestinska motståndsrörelsen behöver vapen för att kunna resa motstånd. Och vår solidaritet med motståndsrörelsen, det är att bekämpa våra egna regeringar, men också att kräva att PFLP, DFLP och andra delar av motståndsrörelsen tas bort från terroristerna. Utöver att uppmana till väpnad kamp och motstånd mot Sveriges regering så kräver Lundberg alltså att terrororganisationerna PFLP och DFLP som deltog i attacken mot Israel den 7 oktober 2023 ska normaliseras. Enligt stiftelsen Doku har Lundberg även nyligen postat egenproducerade målningar i sociala medier, vilka bland annat avbildar en beväpnad person som bär PFLPs logotyp. Lundberg kommenterar själv verket med orden “One solution, intifada, revolution”. Inlägget är nu raderat. Det hade varit lätt att avfärda Lundberg som en ensam våldspropagandist som inte är representativ för Vänsterpartiet som helhet, men faktum är att Vänsterpartiet i flera år stöttat just DFLP ekonomiskt. Pengar från Vänsterpartiets biståndsorganisation har under flera år gått till projekt med koppling till den palestinska organisationen DFLP. DFLP har bekräftat delaktighet i Hamas blodiga attack i Israel. Denna typ av stöd av våldsbejakande radikalism speglades helt nyligen när Vänsterpartiets riksdagsledamot Nadja Awad på ett ABF-möte valde att posera med en karta där Israel inte längre existerade. Inte heller i detta fall rörde det sig om någon enskild vänsterpartistisk radikal, för bara en månad tidigare avslöjade lokaltidningen Sydsvenskan att Malmös viceordförande i Vänsterpartiet, Ova Kadura, helt nyligen hade medverkat i flera pro-palestinska demonstrationer och klappat händerna när direkt stöd av terrorverksamhet uttrycktes.
I samma veva upptäcktes även att Kadura vid upprepade tillfällen delat grovt antisemitiska inlägg på sociala medier, något som Vänsterpartiet valde att vifta bort med orden “Han har gjort några problematiska delningar, men det ska inte definiera hela honom”. Vänsterpartiets lättsinniga förhållande till terror och antisemitism är dock föga överraskande, för både den svenska vänstern och den pro-palestinska rörelsen genomsyras av ett våldsförhärligande som man knappt längre anser sig behöva dölja. Ett konkret exempel på detta är hur journalisten Inas Hamdan tidigare i somras avslöjade att Palestina-demonstranter återkommande kräver eldupphör på svenska, men samtidigt uppmanar till fortsatt krig på arabiska. På liknande sätt försvarade den vänsterradikala universitetslektorn Andreas Malm tidigare i år öppet terrororganisationen Hamas. Outlets like Dagens ETC or Flamman or Aftonbladet Kultur struck me as extremely poor on knowledge about, for instance, what Hamas is. Efter detta beskrev Malm den outsägliga upprymdhet som han kände i samband med terrorattacken på Israel. These were scenes of incredible liberation. Having seen the military towers, of course it was impossible not to feel a total sense of surreal exhilaration and excitement that the Palestinians could storm these fortifications, these towers, and take over them and pull down the Israeli flag. Ytterst fastslog Malm att ur ett maktanalytiskt perspektiv är betydligt rimligare att mörda judar än palestinier. So that the meaning, for instance, of a dead soldier in Israeli uniform is different than the meaning of a dead Palestinian fighter. I see a dead Palestinian resistance fighter as a martyr. I see a dead Israeli occupation soldier as a legitimate target. Detta konsekventa våldsförhärligande är inte heller någon perifer moralisk avvikelse, utan sedan decennier tillbaka den svenska vänsterns själva kärna. Våldsförhärligande är en central del av den socialistiska ideologin, eftersom Karl Marx betraktade en våldsam revolution som både nödvändig och oundviklig för att uppnå vänsterns önskade samhällsförändring. Våld och uppmaningar till radikal samhällsomstörtning har sedan dess varit en del av vänsterrörelsens kärna, vilket till exempel syntes tydligt när 1960-talets kårockuperande studentvänster öppet vurmade för folkmördaren Stalin. Ja, vem fan vill bli anpassad till det här samhället alltså? Det frågar man sig. Står en kille här och skriker sluta. Jag har varit i den situationen förr. Då skrek de ner mig och ropade Stalin istället. På samma sätt var våldet ständigt närvarande i vänsterrörelsens kulturyttringar. Det populära progbandet Knutna nävar sjöng år 1973 om att de läste Lenin och Stalin för att sedan välja den skoningslösa kampens väg. Vi läste Lenin och Stalin och angrep akademikernas reformism. Vi valde den skoningslösa kampens väg och enhet på arbetarklassens grund. Vi handlade som kommunister, ska göra då klasskampen skärpt. Det radikalsocialistiska bandet Nynningen gick ännu längre och hyllade år 1976 Baader-Meinhof och Röda armén som en liten grupp idealister vars våld beskrevs som en nödvändig kamp mot en korrupt världsordning. Det skrivs och förfasas i pressen om Baader-Meinhof och Röda armén. Terrorister som tillgriper våld. De hotar det vi kallar
Under samma period skrev Dagens Nyheters dåvarande chefredaktör Olof Lagercrantz lyriskt om ordförande Maos kulturrevolution i Kina. Medan Mao beskrivs som ett geni, full av omtanke om sitt folk, präglas USA av en maktberusads galna drömmar. Kina tonar alltså fram som ett äggande exempel, medan USA har blivit den djävul som för mänskligheten in i undergången. 1976 gick den socialdemokratiska riksdagskvinnan Birgitta Dahl ändå längre och försvarade kommunisten Pol Pot i Sveriges Radio. Dahl försäkrade att ryktena om folkmord var lögn eller spekulation och att det enda Pol Pot egentligen ville var att få igång livsmedelsproduktionen. På TCO-kongressen år 1982 beskrev Olof Palme de judiska barnen i Hitlers koncentrationsläger och de palestinska barnen i Libanon som förföljda på precis samma sätt. 1986 hyllade den socialdemokratiska kabinettssekreteraren Pierre Schori Kubas diktator Fidel Castro med följande panegyriska beskrivning. Han är en av de största i samtidshistorien. Någon har sagt att han är för stor för sin ö. Castro ser allt i ett mycket långt perspektiv. Han är en encyklopedist och har närmast en renässansfurstes drag. 1993 gjorde Södertörnprofessorn Inga Brandell, arabisten Marina Stag samt kulturskribenten Sigrid Kahle gemensam sak i Sveriges Televisions samhällsprogram Dokument utifrån och försvarade islamistisk fundamentalism på följande vis. Inga Brandell menade att programmets oro för islamsk fundamentalism är missvisande och förrädisk. Marina Stag, som tidigare skrivit en hyllningsbok till Saddam Hussein tillsammans med Jan Guillou, försvarade Egyptens diktatur med orden “Landet har en gedigen demokratisk tradition. I hela Medelhavsregionen så är kvinnornas position i samhället mycket framskjuten.” Sigrid Kahle påstod att det finns demokratiska former även i Iran. Fundamentalisterna vill ha ett modernt samhälle. Fundamentalism är inte bara social rättvisa utan också modernism. På Claes Elfsbergs oroliga och upprepade fråga om islam med fundamentalistiska inslag verkligen går att förena med demokrati utropade Kahle 100%igt ja. På liknande sätt valde den socialdemokratiska profilen Helle Klein år 2006 att i Aftonbladet hylla terrororganisationen Hamas med orden “Mina fördomar om terroristerna kommer på skam. Det är inga militärklädda, skjutgalna gamla gubbar jag möter utan unga, högutbildade, verserade män i snygga kostymer som talar perfekt engelska.” Alla dessa exempel visar hur socialister både tolererar och till och med hyllar ideologiskt våld. Vad de däremot inte tolererar är ifrågasättande av vänsterns våld. År 2001 instiftade Socialdemokraterna tillsammans med Vänsterpartiet och Miljöpartiet myndigheten Forum för levande historia, vars syfte var att främja demokrati, tolerans och mänskliga rättigheter med utgångspunkt i Förintelsen. När regeringen Reinfeldt år 2006 utökade myndighetens uppdrag till att även inkludera kommunismens brott mot mänskligheten utbröt dock ett ideologiskt ramaskri. 466 forskare i historia och samhällsvetenskapliga ämnen skrev på en protestlista. Aftonbladets dåvarande kulturchef Åsa Linderborg liknade regeringens förslag vid propaganda och Vänsterpartiet, som tills helt nyligen hade medverkat till att skapa myndigheten, ville istället plötsligt lägga ner den helt. Ulla Hoffmann anser att Forum för levande historia tagit fram en styrd bild av historien där till exempel den provästliga tendensen är uppenbar.
Den västerländska kolonialismens brott lämnas utanför och antikommunismen har fått ett ansenligt utrymme. Vi föreslår att man ska lägga ner Forum Levande Historia. Motsvarande raseri utbröt när den grävande SVT-journalisten Janne Josefsson år 2014 valde att granska vänsterextremt våld. När jag bestämmer mig för att göra 2 program, Svenska motståndsrörelsen som det heter då, nu heter det Nordiska motståndsrörelsen, de var inte att leka med och alla var jättenöjda. Sen sa jag att jag vill också göra om den extrema vänstern, vad de håller på med inom våld och sånt här. Och då fick jag reaktioner, varför det? Nej, men de gör väl någonting bra. Det var ungefär som när jag gjorde om Vänsterpartiets mörka historia 2002. Då fick jag reaktion till mig inifrån redaktionen. Men varför gör du om våra partiande? Detta journalistiska motstånd mot att granska vänstervåldet förklarades redan år 2009 i Säpos och Brottsförebyggande rådets rapport “Våldsam politisk extremism”. En av förklaringarna till att toleransen är större till vänstersidans våld kan också ha att göra med att grupperingarnas medlemmar har olika bakgrund. Det är vanligt att medierna och allmänheten enbart ser vit maktanhängare som onda. En stor skillnad är att det anses vara finare att vara anhängare till de autonoma, för då är man ju emot nazisterna. Rapporten visade även att vänstervåldet dominerade i 9 av 11 undersökta kategorier, ett resultat som Säpos dåvarande chefsanalytiker Ansa Hagström sammanfattade med orden “Vi bedömer att de autonoma aktivisterna i dagsläget har en större förmåga än vit maktanhängarna att använda våldsamma metoder strategiskt och systematiskt.” Denna slutsats bekräftades på nytt av Justitiedepartementets utredning “Våldsbejakande extremism i Sverige”, vilken år 2014 konstaterade “Extremister inom den autonoma miljön framstår som mer våldsamma. Tidigare kartläggning visar att personer inom autonoma miljön i jämförelse med vit maktmiljön mycket oftare gör sig skyldiga till brott mot liv och hälsa i samband med manifestationer. Under Stefan Löfvens efterföljande vänsterregering beslutade man dock att sluta föra statistik om politiskt våld, vilket enligt forskaren Helene Löv innebär att debatten om politiskt våld nu istället förs utifrån en känsla. På frågan om det nazistiska våldet växer i samhället svarar hon “Det vet vi inte riktigt. Växer det därför att medier rapporterar mer om det och skapar en sådan föreställning? Eller växer det reellt? Det blir ett exempel på en tendens som är grundad i en känsla därför att man läser mer om det i tidningen just nu.” Och omedelbart efter anklagelser om vänstervåld i en pro-palestinsk miljö väljer kvällstidningen Aftonbladet lika påpassligt som talande att lägga ut en veritabel bombmatta om nazister. Ledarredaktionen menar att nazisterna har hållit på för länge. Nyhetsredaktionen visar nazister som poserar med automatvapen. Man lyfter fram nazisters chattmeddelanden, nazister som förnekar förintelsen, nazisters hotfulla ord, nazister som tatuerar Hitler. Och på kolumnplats förmanas läsarna att inte underskatta nazisterna. Allt våld är naturligtvis förkastligt, oavsett varifrån det kommer. Det är däremot anmärkningsvärt att den politiska vänstern gång på gång lyfter fram ett par hundra sinnesförvirrade nazister, samtidigt som tusentals målinriktade aktivister varje vecka står och sjunger allsång om folkmord på våra gator och torg. För den stora skillnaden mellan vänsterns och högerns odemokratiska tendenser handlar inte om vem som har slagit vem i offentligheten, utan om det politiska inflytande som våldsbenägna grupperingar har på samhället som helhet. Och i detta avseende är skillnaden mellan högerns och vänsterns våld stor, vilket även rapporten från den tid då politiskt våld ännu statistikfördes konstaterade. Inom vänstern är de välutbildade och nyfikna.
De har snokat runt mycket och lärt sig massor om samhället. De har stort stöd hemifrån för vad de gör. På högersidan finns det ofta separerade föräldrar, ingen närvarande pappa. De är ensamma, övergivna och lätta att fånga upp. Vänsterns våld däremot både utövas, döljs och försvaras djupt inne i Sveriges centrala samhällsfunktioner. På universitet, inom public service och på olika typer av myndigheter. Etablissemangets kultursidor, journalister och opinionsbildare har i allmänhet ett gott öga till vänsterns våld och finner därför ständigt olika anledningar till att försköna, relativisera eller till och med berömma deras våldsamma kamp. Och det är detta som gör vänsterns våld till det större hotet mot svensk demokrati. För precis som för den allt brutalare familjefadern Walter White tenderar även våld som utövas i rättfärdighetens namn ytterst att leda till katastrof för alla inblandade. All the things that I did it for me. I liked it. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar nämligen inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att vänsterns våld måste granskas. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.